How would you like to be remembered by people? I don't mean that you're going to die tomorrow, thank God you're not. But what would you like your obituary to say? That I have never thought of. And I hope that I will, up to the very last breath, not think of it. Because I think so. The moment people begin to think of their obituaries, they start to be scared, they don't dare to do things, and they lose their vitality, as we are here on Earth. And we're doomed to be on this Earth. We should try to make life as decent as possible. That is really, very simply, the basis of my political ideology. That's what politics is about. Men låt mig få göra lite principiellt inlägg här. Fälldin har ju tjatat på mig, jag ska tala om varför jag är socialist. Och jag är demokratisk socialism. Med stolthet och med glädje. Jag blev det när jag for omkring i Indien och såg den fruktansvärda fattigdomen, fast en del var oerhört rika. När jag for runt och såg en ännu mer förnedrande fattigdom på sätt och vis i Förenta staterna. När jag så mycket ung kom öga mot med öga med kommunismens ofrihet och förtryck och människoförföljelse i kommuniststaterna. När jag kom till nazisternas koncentrationsläger och fick se dödslisterna på socialdemokrater och fackföreningsmän. Jag blev det när jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som bröt marken för demokratin i Sverige. När jag fick klart för mig att det var socialdemokratin som lyft landet ur fattigdom och arbetslöshet med 30-talets krispolitik. Men det var en sak. Vi visar ett exempel. När de stora företagen ger sig in för att tjäna pengar. Till exempel på barnomsorg. Då blir vinsterna, de kommer där. Men det är barnen som kommer i kläm. Och vi vill värna barnen. Och det är därför vi slår vakt om att ska det vara privat initiativ så ska de vara ideella eller kooperativa och icke drivas med vinstsyfte. Vi slår vakt om barnen och icke om kommersen. Men viktigare är, jag bestyrks i min övertygelse när jag ser ut över världen. När jag ser krigen och kapprustningen och massarbetslösheten och klyftorna mellan människor. Jag bestyrks i min övertygelse när jag i vårt eget land ser orättvisorna öka, arbetslösheten tillta, spekulation och fiffel gripa kring sig. När jag ser hur högerpolitiken i land efter land driver ut människor i arbetslöshet, slår sönder tryggheten, men ändå inte löser de ekonomiska problemen. Och när jag ser in i den framtid de borgerliga tydligen har att erbjuda, där löntagarna ska bli fattigare och de rika rikare, där den sociala tryggheten blir bräckligare och lyxbåtarna fler, där solidariteten blir svagare och egoismen starkare, där de starka kan ta för sig och de svaga får ta skeden i vacker hand. För oss är demokratin en fråga om människovärde. Och människovärde, det är de politiska friheterna. Rätten att fritt få uttrycka sin mening. Rätten att få kritisera och bilda opinion. Människovärde, det är rätten till hälsa och arbete, utbildning och social trygghet. Människovärde, det är rätten och den praktiska möjligheten att tillsammans med andra forma framtiden. Dessa rättigheter, demokratins rättigheter, kan inte få vara förbehållna ett visst skikt i samhället. De måste vara hela folkets egendom. Det förblir, fru talman, naivt att tro att vi kan åstadkomma en lugn och balanserad utveckling i vårt land om klyftorna ökar och makten allt mer koncentreras i händerna på en liten grupp kapitalägare.
Ta emot på Sveavägen. Mot på Sveavägen. Palme är det. Olof Palme. Vår statsminister. Ja, vår statsminister. För jag vet att den moderna svenska historien är full med värdefulla reformer som ni har skildrat som elak socialism. Men sen slåss ni om att ta äran av reformerna när människorna fått erfarenhet vad de betyder. Visst, Fredin Ullsten, är jag demokratisk socialist. Som Branting när han genomförde rösträtten. Som Per Albin när han bekämpade arbetslösheten på 30-talet och talade om folkhemmet. Som Elander när han byggde ut den sociala tryggheten, ATP. För det handlar om solidaritet och omtanke människor emellan. Och vad är egentligen Fälldin?